Det är många människor som har svårt att tro på mirakel. Jag har egentligen aldrig förstått varför. Om nu Gud finns och har skapat hela universum, skulle han då inte kunna gå in och göra lite små ändringar? Men det tycks i alla fall vara en stötesten. Och jag har tittat på de miraklerna som finns beskrivna i Bibeln och sådana som jag själv har upplevt. Högst en handfull strider mot några kända naturlagar. Och jag ska visa en del av det. Tänk er att ett flygplan flyger rakt in i en vägg av sten. Som ni förstår så är det väldigt liten chans att det går bra för dem som är ombord. Det inträffade 1999 på Linateflygplatsen med ett SAS-plan. Ingen överlevde. Inträffade ett par år senare när ett norskt Herculesplan flög in i Kebnekaise. Ingen överlevde. 1999 inträffade med mig i det här planet. Jag kom på ett nytt sätt att få motorstopp i ett flygplan. Jag hade startat. Jag höll på med nödlandningsövningar. Och det går till så att man flyger i närheten av en flygplats. Och så drar man av motorn till tomgång. Och sen väljer man en bana att glidflyga ner så att man kan landa på flygplatsen. Helst då på en förutbestämd punkt på flygplatsen. Och jag hade gjort 5 sådana övningar. Och det gick bättre och bättre. Den sista kom jag ner precis där jag hade tänkt mig. Och så drog jag på igen för att kolla att det här var inte bara en slump, utan så här duktig är jag. När jag var uppe på mellan 50 och 60 meter så tvärstoppade motorn. Då var det verklighet. Och då var jag inte uppe på sådär 500 meter som man normalt är när man startar en sån övning. Och då var jag för högt för att landa på den biten bana som fanns kvar. Jag var för lågt för att nå fram till platt mark som fanns en bit fram igenom. Och då bortanför banändan så hade de sprängt en väg ner. Och jag försökte komma över den där lilla ravinen som var. Men jag hade inte tillräcklig fart för det. Och de här väggarna, det var ju då sprängsten. Och jag flög rakt in i en sån vägg. Det var en väldigt intressant upplevelse. En sekund innan jag var framme omgavs av ett vitt ljussken. Och när det försvann så satt jag i flygplansvraket. Det gick aldrig att reparera det planet igen. Jag hade inte någon, varken något intresse eller någon sinnesnärvaro och fotografera då. Så jag har väldigt dåliga bilder tagna med en mobilkamera. Det här är en bit av ena vingen. Och det här är nospartiet. Jag borde inte ha överlevt. Men i princip var jag oskadad. Jag hade 2 skrubbsår på ena foten och 2 blåmärken på den andra. Jag är fullständigt övertygad om att det där vita ljusskenet som omgav mig var änglar som var där för att skydda mig. Sen gjordes det en haveriutredning så att det här förloppet finns dokumenterat och det finns beskrivet på haverikommissionens webbsida. Vad som hände var för det första att planet hamnade på ett sånt sätt så att
En av vingarna tog första smällen. Och sen att stenblocken där råkade träffa planet på ett sånt sätt så att utrymmet där jag satt var oskadat. Resten av planet var bara skrot. Men sen tog det inte eld heller. Det rann bensin ur vingarna. Och det var så tillknycklat så att när jag försökte öppna för att komma ut så gick inte det. Och då finns det en nödöppningsanordning och med hjälp av den så lyckades jag ta mig ut. Det blev inte eldsvåda trots bensinen som rann ut. Det blev förstås gnistor när planet slog i stenarna, men de gnistorna träffade inte bensinen. Allt det här är teoretiskt möjligt. Det är ingenting som hindrar att bensinen går åt ett håll och gnistorna till ett annat. Det är ingenting som hindrar att stenblocken träffar på just ett sånt sätt. Men ändå så ser jag det som ett mirakel. Jag borde inte stå här. Det här har kommit med att tänka på Saltarsalmen. Den som djävulen citerade när han frestade Jesus. Ty han ska ge sina änglar befallning om dig. De ska bära dig på händerna så att du inte stöter din fot mot någon sten. Det var ju precis vad som hände mig. Jag skrev en artikel för ett antal år sedan om mirakel. Vad är mirakel egentligen? Ett kriterium för att vi ska kalla det för mirakel, det är att det på något sätt är svårt att förklara. Men egentligen, var och en av oss är ett mirakel. När en människa föds, visst är det ett mirakel. Även om ett sånt mirakel inte direkt pekar på att Gud existerar. Men de miraklerna som jag talar om nu, de klassificerar jag som ovanliga händelser. Osannolika händelser som inträffar på grund av ett ingripande från Gud. Och Bibeln är full av sådana beskrivelser. Av sådana beskrivningar. Och då kan man titta på, strider miraklerna mot naturlagarna? Och i fallet med flygplanskraschen så stred det inte mot några naturlagar. De naturlagarna som vi har, det är termodynamikens huvudsatser, det är gravitationslagen, Newtons ekvationer, Maxwells ekvationer, och som jag har talat om så är de här inte riktigt korrekta. Men vi har relativitetsteorin och vi har kvantfysiken. De är antagligen mer korrekta. Vi vet att de är mer korrekta, men vi vet också att de kan inte vara helt korrekta. För de motsäger varandra. Så att det är någonting som är skumt med det här. Men i alla fall, de två för med sig egenskaper hos universum som gör att mirakler kan vara möjliga. Gud kan ingripa utan att bryta mot naturlagar. Om man kastar en tärning och får samma siffra två gånger i sträck, så det är ingen som är något förvånad över det. Får man det 10 gånger i sträck, då börjar folk ana att det är något fel på tärningen.
Men man kan undersöka tärningen och man kan se att den är helt okej. Och att den ändå gav samma 10 gånger i sträck. Det är väldigt sällsynt att den gör det. Jag har räknat ut att man behöver kasta ungefär 10 miljoner gånger för att man ska få samma värde 10 gånger i sträck någon gång under den här, de här kasten. 23 är det högsta antalet som överhuvudtaget är tänkbart. Då får det sitta i, då får alla människor på jorden plus alla som eventuellt finns på alla andra planeter sitta med tärningar och kasta i hela sitt liv. Jag ska berätta ett annat sånt där mirakel som jag har varit med om. När jag började lära mig flyga så var jag väldigt tveksam till, är det rätt att göra det här? Det här gör jag bara för att jag tycker det är skoj. Är det rätt att slösa bort en massa pengar på något som bara är roligt? Så jag bad Gud att tala om för mig på något sätt om det var rätt eller inte. Och så åkte jag ut och flög en provlektion på Torslanda flygfält. Och det var väldigt roligt trots att jag var så åksjuk så att jag satt med påsen i ena näven och spaken i den andra. Och det gjorde de 5 första flyglektionerna. Då fick jag lära mig att när jag ska kräka så måste jag flytta undan mikrofonen först. Hur som helst. Efter den här första provlektionen så skulle jag bestämma mig för ska jag fortsätta eller inte. Och det var då jag bad. Och så hade vi bestämt en tid när jag skulle ha nästa lektion. Och den dagen så regnade. Och det betyder att lektionen borde ställas in. Och då såg jag det som ett tecken att det här ska jag inte syssla med. Men jag tänkte, har jag nu bett Gud så ska jag ge honom en chans i alla fall. Så jag åkte ut till Torslanda. Och när jag kom till flygfältet, hade det inom synhåll, så slutade regna. Och så gjorde vi ordning planet och satte oss i det och rullade ut. Och när vi drog på och startade så kom solen fram. Och så flög vi i 45 minuter och jag lärde mig att svänga höger och vänster, stiga och sjunka. Och sen landade vi igen och så när vi körde in till Chalmers flygklubb så mulnade. Och så när jag satte mig i bilen så började det regna igen och sen regnade resten av dagen. Då tyckte jag att det här var ett tillräckligt tydligt tecken på att det var okej att fortsätta att lära mig flyga. Det är inte omöjligt att man har ett klart område i centrum av ett lågtryck. Och när lågtrycket passerar så passerar det förstås. Det som var mirakel i sammanhanget var att det här inträffade just när det var den rätta tiden. Alla de här historierna som jag berättar, de kan ju tänka att det där är bluff från början till slut. Ja, inte det här med flygkraschen, för att den finns dokumenterad av haverikommissionen. Men det här jag berättar om flyglektionen, det skulle jag ju bara kunna stå och fabulera. Och tyvärr är det så att det finns mytomaner även bland kristna som talar vitt och brett om mirakulösa händelser som i verkligheten aldrig har inträffat. Så jag ska visa några som otvivelaktigt har inträffat. Den här kyrkan heter Mostar
och finns i Valletta, som är huvudstad på Malta. Under andra världskriget, under det att det pågick en gudstjänst, så kom det en bomb som fälldes mot kyrkan. Som ni ser så består hela kyrkorummet av en enda stor kupol. Och bomben slog i kupolen, gick rakt igenom, föll ner på golvet. Men den exploderade inte. Den studsade några gånger och sen lade sig till ro. Flera ton sten rasade ner från taket. Men varken bomben eller stenarna träffade någon, och ändå var kyrkan fullsatt. Så här ser taket ut inifrån. Där är bomben. Jag utgår från att den är desarmerad numera. Det är alltså ingen liten pjäs. Och ingen skulle ha överlevt i kyrkan om den hade exploderat. Men det gjorde den inte. Det händer ibland att bomber inte fungerar. Att man har blindgångare. Men det här inträffade precis vid rätta tillfället. Det är det som gör det till ett mirakel. Gud skyddade de som var i kyrkan. Här är hålet i taket där bomben kom in. Ett annat sånt där fullständigt objektivt mirakel, det har vi i den här Saltarsalmen. Gud är vår tillflykt och vår styrka, en hjälp i nöden som aldrig svikit. Därför räds vi inte om än jorden skälver och bergen störtar i havets djup. Om än vatten brusar och skummar och bergen darrar vid havets uppror. Den här Saltarsalmen är i och för sig inget mirakel. Men i psalmboken, jag vet inte hur det är i Ekumeniakyrkans psalmbok, men i Svenska kyrkans psalmbok så har man en Saltarsalm för varje söndag, eller varje söndag och helgdag. Och den här Saltarsalmen har en alldeles speciell innebörd för mig. Jag hade ett projekt att skriva melodier till de Saltarsalmerna, och de melodierna använde jag när jag var kyrkvärd. Så sjöng jag den Saltarsalmen under gudstjänsten. Och den här hade de placerat in på annandag jul. På annandag jul 2004 så hade jag skrivit melodi till den och sjöng den. Sen när jag kom hem så fick jag höra på tv-nyheterna om tsunami. En tsunami, den uppkom genom att långt ute i Stilla havet så blev det en jordbävning och ett berg rasade ner, djupt ner i havet. Och det bildade en tsunamivåg som svepte in över stora delar av kontinenterna och dödade, som ni vet, 300 000. Annandag jul, den dagen, så hade jag då sjungit: därför räds vi inte om än jorden skälver och bergen störtar i havets djup. Om vatten brusar och skummar och bergen darrar vid havets uppror. På något sätt så styrde Gud de som bestämde vilka dagar det ska vara vilka saltarverser, så att den här versen hamnade just på annandag jul.
Det kan vara en tillfällighet, men chansen för det är ungefär 1 på 60 eller någonting sånt där. En 60-del. En annan känd tsunami, det var ju när Israels folk gick genom Röda havet. Mose sträckte ut sin arm, sin stav, och havet försvann. En tsunami börjar på det sättet. Havet försvinner. Och sen efter några timmar så kommer det tillbaka med en våldsam kraft. Så att det är alldeles uppenbart att det var en tsunami. Så här ser väggen av vatten ut vid tsunami. Nu ni som kan eran bibel säger att ja, men det står ju att det var en östanvind som drev undan vattnet. Och vattnet stod som en vägg på båda sidor om dem. Jag tror inte det stämmer. Bibeln innehåller flera olika sorter av information. Den innehåller uppenbarelser. Den innehåller poesi. Och poesi ska, den är, om man tolkar poesin bokstavligt, eller bara blaha. Om man tar till exempel Höga visan, dina ögon är duvor. Tänker, försök föreställa hur det ser ut om ögonen är duvor. Och sen finns det ögonvittnesskildringar. Och ögonvittnesskildringar innehåller alltid felaktiga detaljer. För att man kommer inte ihåg allting riktigt. Och det kan man se i evangelierna. Om man tittar på tidpunkten till exempel för när Jesus korsfästes, så har de olika evangelierna olika angivelser av klockslaget. Det är det som gör evangelierna trovärdiga. Hade alla evangelierna haft exakt samma information, då skulle man ha vetat att det var slukt hopdiktade fabler, så som Petrus skriver i sitt brev att det är inte slukt hopdiktade fabler, utan det vi har sett, det talar vi om. Och likadant här. De som var med om det berättade förstås för sina barn. Och de skrev om att det var som en vägg av vatten. Att det var en stark östanvind, ja visst. När havet gav sig iväg ut, så då blev det ju ett lågtryck. Och en stark vind som blåste för att fylla ut gropen. Och sen kom havet tillbaka som en vägg av vatten. Så att i och för sig är det ingen mirakel att det blir en tsunami. Det som var mirakel var att tsunamin kom precis i rätt ögonblick. Så att havet försvann så att israelerna kunde gå över, och sen att det kom tillbaka och dräkte armén som förföljde dem. Ett annat exempel på det här med felaktigheter i Bibeln, det är det här med kamelen och nålsögat. Många predikanter har haft stora problem med den där berättelsen. Och man har fabulerat ihop att det fanns en port som kallades för nålsögat, som var så trång så att en kamel inte kunde komma igenom. Det finns inga belägg för att det någonsin har funnits någon sån port. Utan den fabeln är påhittad bara för att få detta att gå ihop. Vad det i verkligheten är fråga om är att Jesus talade arameiska.
när Lukas skulle skriva det här, då skrev han, han eller hans efterföljare, troligen Lukas själv, skrev evangeliet på grekiska. Men om man tittar på det grekiska språket som Lukas använder, man så ser man att det där är ganska torftigt. Han var inte någon hejare på att skriva på grekiska. Så att när han kom till det här och skulle översätta det arameiska ordet till grekiska, så frågade han förstås någon som var hemmastad i båda språken, vad heter detta på grekiska? Och så fick han svaret kamel. Vad han egentligen frågade om, det var, i arameiskan så är det samma ord för rep och kamel. Så vad Jesus egentligen sa, att det är lättare att få ett rep genom ett nålsöga än för en rik att komma in i himmelriket. Och sen blev det den här kamelen. Jag ska ta ett flygexempel till. När jag hade fått mitt flygcertifikat så kom jag på en strålande idé. Jag skulle ta och lotta ut en flygtur över Hemsjö där jag bor. Varje år så har syföreningen där en julförsäljning. Och då tänkte jag att jag låter dem aktionera ut en flygtur. Men sen slog det mig att jag har ju inte rätt att ta passagerare som betalar. Å andra sidan, jag får ju inga pengar. Det är ju nödlidande någonstans som får det. Är det rätt att göra detta eller inte? Och jag kom inte till någon slutsats där heller. Jag hade bra argument för båda delarna. Så jag bad till Gud att tala om för mig vilket jag skulle göra. Jag tänkte att jag kanske tar ett tumgrepp i Bibeln eller någonting. Och så det första ordet jag stöter på, det kan vara svaret. Men så långt kom jag inte. För att på söndagen, efter att jag hade bett den här bönen, så talade prästen om bönhörelse. Och så sa han så här: Gud hör alla våra böner, men det är inte alla böner som är till nytta. Om jag till exempel skulle be att få ett flygplan, så skulle jag inte få det, för Gud vet att jag skulle bara ställa till elände med det. Men om Allan Emrén som sitter där skulle be att få ett flygplan, då skulle han få det, för han vet hur man kan använda ett flygplan till Guds tjänst. Ja, saken var klar. Detta kan jag inte bevisa, för att Lennart Jakobsson som var prästen, han är död sedan ett par år, så han kan inte verifiera det. Så det får ni tro eller inte, som ni tycker. Där är flygplanet i alla fall. Det finns många beskrivningar av helande i Bibeln. Och det är problematiskt. Att folk blir friska är inget konstigt, det händer ofta. Att folk blir friska när någon lägger händerna på, det är inte heller så konstigt. Sånt kan hända. Det som är det mirakulösa i sammanhanget är om det inträffar i samband med bön. Om det inträffar oftare än vad det borde göra. Och där har vi då problemet med fabuleringar. Några
knäppa idéer som jag har träffat på. Och den allra knäppaste är den här. Du är helad, men symptomen är kvar. Vad är det för hela? Det finns specialister av olika slag. Det är ganska vanligt med sådana som har specialiserat sig på att få ben att växa ut. De drar i ett ben som påstås vara för kort och så blir det normal längd. Min numera döda fru som var läkare sa att det där är inget märkvärdigt, det är inget mirakel. Höftleden är så flexibel så att det är väldigt enkelt att förlänga och skenbart förlänga och förkorta ben med några centimeter. Så att i allmänhet så är det nog bluff. Det som man skulle göra och som katolska kyrkan gör och som borde förekomma i alla sådana här sammanhang är att man verkligen dokumenterar det hela. Publicerar diagnosen före och diagnosen efter helandet. Det görs i en viss utsträckning men alldeles för lite. Men med alla de här reservationerna så är det otvivelaktigt att helande förekommer. Jag har sett det många gånger så jag är inte ett dugg förvånad över de berättelserna om helande som är beskrivna i Bibeln. Och det finns inga naturlagar som strider, som helandet strider mot. Av någon underlig anledning så är det många som har svårt att tro på jungfrufödsel. Jag har aldrig förstått vad det är för konstigt med det. Det är väldigt ovanligt. Så vitt jag vet, bara ett enda känt fall bland människor. Men det är inget speciellt konstigt med det. I en normalt nacell, det här är en karta över kromosomerna. Vi har 23 par av kromosomer i människan. Och de innehåller våra arvsanlag. Normalt när celler delar sig så delar alla kromosomerna sig. Men i könscellerna så sker det något som kallas för reduktionsdelning. Så att när en könscell delar sig så går den ena av de här till den ena cellen och de andra till den andra. Och sen kombineras det med celler från en annan individ. Men det finns inget som hindrar att den här delningsmekanismen slår slint. Att den har gjort det någon enstaka gång. Den gången som Jesus föddes. Så att han fick en fullständig kromosomuppsättning. Alla andra mekanismer som jag känner till slår fel ibland. En del, alla som har sysslat med datorer vet att de slår fel ibland. Alla som har en bil vet att det händer att den inte fungerar. Jag har haft många gamla otäcka bilar. Och där lärde jag mig att man ska aldrig tala illa om en bil när den hör på. För då är det garanterat att den kommer att krångla. Jo, istället för att de här splittrades upp så skedde en vanlig celldelning så att allihop kom med. Och då får man en helt normal individ. Alltså, du menar att X och Y inte splittrades ut? Ja, där har vi en sak till. För att i Maria så fanns bara X-kromosomer. Så att
Där måste ha skett ytterligare ett misstag vid delningen av en X-kromosom så att den blev en Y-kromosom. Men inte heller det är någon teoretisk omöjlighet. Bara det att det är väldigt ovanligt att det inträffar i människor. I andra djur så förekommer det betydligt oftare. Det finns en del som bara har könlös fortplantning. Ett annat sånt där mirakel som många har svårt att tro på, det är när Jesus gick på vattnet. Och det är så konstigt att så många har svårt att tro på det. Det har vi ju gjort allihop. När vattnet är fruset. Nu var det ju inte minusgrader den gången. Men flytande vatten beter sig som om det vore is under ett kort ögonblick. Och längden på det ögonblicket styrs av slumpen. Ni har säkert någon gång kastat en flat sten på en vattenyta och sett att den hoppar. Det beror på att när den stöter mot vattnet så upplever den inte flytande vatten. Den upplever att här är en yta av is och så studsar den. För att på det korta ögonblicket som den rör vid vattnet så hinner inte vattnet ställa om sig från att vara is till att ändra sin form. Vad som behövs för att flytande vatten ska övergå till att bli is, det är att en tredjedel av vattenmolekylerna vrider sig 30 grader. Då blir det flytande vatten is, oberoende av temperaturen. Om man har kunnat skapa universum så kan det ju inte vara någon konst att vrida ett antal vattenmolekyler så att de blir stadiga att gå på. Så ser vattenstrukturen ut i is. I flytande vatten så har några av de här vridit sig lite grann. Jerikos murar rasade. Det var jordbävning. Och jordbävningar förekommer. Och att murar rasade är inget mirakel. Det som var miraklet i sammanhanget var att jordbävningen kom precis i det rätta ögonblicket. När de blåste i sina trumpeter så som Gud hade sagt. Det strider inte mot några naturlagar. Gå igenom väggar då. Egentligen är det mycket konstigare att jag inte åker igenom golvet än att jag gör det. Om man tänker på hur en atom ser ut. Den har en atomkärna i mitten och så är det elektroner runt omkring. En kolatom som är det vanligaste materialet i golvet här. Den har en atomkärna med 6 elektroner runt omkring. Om man förstorar upp den så att atomkärnan blir som ett körsbär, då kommer elektronerna att vara som risgryn eller något sånt där. 6 stycken, 1 kilometer bort i olika riktningar. Resten är tomrum. Hur kan jag stå på det här golvet utan att åka igenom? När nästan alltihop är bara tomrum. Det är mycket större mirakel än att Jesus gick igenom en vägg. Om han nu gjorde det, vilket inte alls är säkert. Jesu uppståndelse är en annan sak. Och det har jag tänkt sluta med. Det finns inom kemin en lag som kallas för lagen för mikroreversibilitet. Och vad den säger är att alla processer som kan gå i en viss riktning kan också gå i den motsatta. Och en sån process är döendet. Kan en människa dö så kan också ett lik bli levande under de rätta förhållandena. Det är mycket större sannolikhet att
en levande dör än att en död blir levande. Det är en oerhört liten sannolikhet, men den är inte noll. Så det kan ha varit så att Gud helt enkelt lät dödsprocessen gå baklänges. Det vet jag inte. Men det strider inte mot några naturlagar. Det enda, det är ett av de få exempel som jag inte kan förklara med någon naturlag. Det är när Jesus gjorde vin av vatten. Det borde ha frigjorts en ryslig massa energi då. Och vad den, vart den tog vägen. Utan att det skulle ha varit mycket mer än en atombomb. Och vart den energin tog vägen, det kan jag inte förklara. Men att jag inte kan förklara det behöver ju inte innebära att det strider mot naturlagar. Jag vet inte allt. Och nu är klockan 12 och det var då jag skulle sluta.